Despite its impressive length, it's a nimble navigator and spends most of its life patrolling the ground for food. As quick as lightning, just like the tarantula it's killing, the centipede has two curved, hollow fangs which inject paralyzing venom. Even tarantulas aren't immune from an ambush. This centipede is a predator. Vid det här laget är vi nog alla bekanta med att så kallade översyner, agendor, målframtagning, unioner, planer och paket i realiteten innebär en massa nya lagstiftningsförslag. Kommissionen fortsätter i och med detta i exakt samma gamla hjulspår som tidigare. Du ska inte det här bli en invandrardebatt. Låt mig tala klart sen. You can't stump the paddle. Были всегда на протяжении всех 70 лет существования организации. И право вето применялось всегда. Им пользовались и Соединенные Штаты Америки, и Великобритания, и Франция, и Китай, и Советский Союз, позднее Россия. Это совершенно естественно для столь многоликой и представительной организации. При основании ООН и не предполагалось, что здесь будет царить единомыслие. Суть организации, собственно, и заключается в поиске и выработке компромиссов, а ее сила в учете разных мнений и точек зрения. Обсуждаемые на площадке ООН решения согласовываются в виде резолюций или не согласовываются. Как говорят дипломаты, проходят или не проходят. И всякие действия любых государств в обход этого порядка нелегитимны и противоречат уставу Организации Объединенных Наций, современному международному праву. How many Big Macs can Pavel eat? Let's find out. Holy crap, it looks like Mr. Spokesperson can't deny Pavel the title. Wait, little Gustav might stop him. Oh my god, will little Gustav finally stump the Pavel? Let's find out. För visst kan vi ha olika idéer om Sverige. Sverigedemokraternas EU-politiska talesperson och riksdagsledamot Pavel Gamov, till exempel. Han klargjorde nyligen i Uppsala Nya Tidning att, citat, Sverigedemokraternas långsiktiga ambition är att få bort de andra partierna. Det är en ambition som hörts för. Från totalitära krafter. Sådana som inte tvekar att berätta vem som hör till och vem som ska bort. Vem som är svensk och vem som är jude. Vem som är Sverigevän och Sverigefiende. Och det är en ambition som skrämmer mig. Oh no, what will the great Pavel do now? Tactical nuke incoming! Du kallar att Mona Sahlins dotter har gift sig med en mörkhyad man för en fadäs. Varför gjorde du det? Jag tycker att det stämmer helt enkelt. Det är helt idiotiskt, ärligt talat.
Men just det här med Mona Sahlins dotter som har gift sig med en mörkhyad man, där länkar du till en främlingsfientlig sida och tycker att Nationaldemokraternas tidning bör skriva om det. Varför är det intressant? Att det stämmer helt enkelt.